25 59 för matte 2b och matte 2bc och matte 2a 25 och 40 som ni ser där kanske. Vi har två punkter. Vi skulle ha linjär funktion. Även de, om de har inte skrivit det här, kunde se att den här är linjär funktion. Okay. Man behöver två punkter när det är linjär funktion. Och vi har en punkt där och en till där. Den här punkten är det är 0 och 2. Den andra punkten är det 1, 2, 3, 4. 4 och 1, 2, 3. 3. Då kan man leta efter K när man har två punkter. Hur gör man det? Genom att använda den här som ni har lärt er i kapitel 1. Ni har också i eran, vad heter den? Formelblad har ni också den. Så vi kan börja den som har vår i2, så har vi 3 minus 2. Alltså vi har 3 här. Och vi har 2 där. Okej. Så har vi. Och vi börjar hela tiden. Om man har börjat med 3 så man börjar med 4 den här gången också. Den kan vi börja. Så har vi 4 minus 0 då. Så har vi en fjärdedel. Som ni har lärt er också i kapitel 1. Man kan göra en rättvinklig triangel här. Och räknar man förändringarna. Här är det 4. Här är det 1. Sen dividerar man den en fjärdedel. Vill ni skriva om det är exakt? Decimaler, exakta decimaler, till exempel en fjärdedel, två femtedelar och sånt. De stannar någonstans. Men om det inte är det, till exempel en tredjedel, det är lika bra att skriva på det här sättet. Ja, bruktal då. Sen jag har skrivit här, m är när x är 0. Här är x är 0, det betyder m är 2. Men vi låtsas att vi ser inte den där punkten, så löser vi m med den här punkten, med 4 och 3. Så vi ska lösa m. Där är en annan penna. Vi ska lösa m när vi vet punkten 4 och 3. Det är den som vi ska använda. Och vi ska använda den här. Så har vi i som är 3. Är lika med. K vet vi redan. 0,25. Multiplicerar med x, det vet vi också. Det är 4. Plus m, det vet inte vi. Som du ser nu. Det här. En fjärdedel av 4 är 1. Plus m. Du kan räkna med miniräknare om du vill. Men jag har en fjärdedel. Egentligen 0,25 är en fjärdedel. Multiplicerar med 4. Samma sak som 4. Multiplicerar med 1. Dividerar med 4. Och det här är 1. När täljaren och nämnaren är lika. Då får man 1. Lika med 3. Så negativ 3 är minus 1. Menade jag. Och minus 1 där också. Så har vi m är lika med 2. Som ni ser nu att vi har också m där, här, i den där punkten när x är 0, det är det 2. Ni kan räkna också genom att använda en annan punkt, förutom den som finns i y-axeln. Så r:n nu då, är funktion för den här linjen, y är lika med 0,25x plus 2, eller y är lika med en fjärdedel x plus 2. Vilket som funkar då?